kul för somebody else tvingade eller hade uppmuntrat varandra till att dela historien om hur det var Viktors storebröder. Vi börjar någonstans i mitten på 90-talet. Dennis Korv. Just det. Du var där med en självklarhet som fick vår lillebror. Ett arbetsuppdrag att agera fotografer som ni alla blev utsatta för. Tyvärr, ja, det blev vi. Bella ciao, bella ciao.